Välkommen att vara med i påskdagens gudstjänst här i Brämaregårdens kyrka. Just nu är vi många som saknar möjligheten att få fira gudstjänst på samma plats i vårt gemensamma heliga rum. Vi saknar varandra. Den känslan bär på ett budskap. Vi längtar och vi hoppas att få mötas igen snart. Så som lärjungarna ganska snart fick möta sin mästare igen. Vid den tomma graven, på väg till Emmaus och i det stängda rummet där de höll till när han kom och önskade dem frid. Gud, låt kyrkans klockor ringa som en bön utan ord och kalla oss till gudstjänst i vårt hjärta, till gemenskap som trotsar alla hinder, ringa till liv och kärlek för oss alla. Amen. I Guds den treeniges namn. Morgonen bär med sig livet varje dag. Men just nu i vårens tid är det en särskild känsla att vara med när livet vaknar. Med fåglarnas sång och med dimma som lättar av solens värme. Påskdagens under börjar där. Dagen efter sabbaten. I gryningen, tidigt på morgonen, eller rent av medan det ännu är mörkt. Alla evangelisterna betonar det. I mörkret behöver vi tro på ljuset för att härda ut. Mitt i denna svåra och förvirrande tid, när en osynlig fiende i form av ett litet virus skakar om oss i grunden, så finns det ett budskap som i 2000 år har gett människor hopp. Det är nåd att låta ljuset från Bibelns berättelser få lysa in över våra egna liv. Det är som morgonljuset som tänder livet och hoppet i oss på nytt. Även om vi är ensamma och rädda. När vi är sjuka, ledsna och oroliga. När vi sörjer. Ja, särskilt då. Nu ska vi få lyssna till en sång som berättar om några kvinnor som har följt Jesus genom livet och som har stått vid hans kors och nu är hemma igen och inväntar sabbatsdagen. Innan helgen kommer, gör vi
den där kvällen efter att Jesus hade dött på korset, den sitter starkt i minnet hos alla de som var med. Och nu ska vi få lyssna till Simon, som Jesus kallade för klippan, och få höra hans upplevelse av det som hände. Det är jag som är Petrus, en av Jesu lärjungar, den impulsive. Vi började påsken med att äta en påskmåltid tillsammans med Jesus. Vi hade ordnat med lamm och osyrat bröd och lite vin. Och när vi ligger där tillsammans med Jesus och äter, så säger han att en av er ska förråda mig. Jag blir helt chockad. Det är omöjligt. Jesus är allt för mig. Alla andra lärjungar säger också att, men det är väl inte jag. Sen går vi ut till Olivberget och där börjar Jesus prata om detta igen. Ni kommer att överge mig allihopa. Nej, Jesus, säger jag. Om så alla andra kommer att överge dig, så kommer aldrig jag att göra det. Och då säger Jesus det omöjliga. Petrus, innan tuppen gal, så har du sagt att du inte känner mig 3 gånger. De andra lärjungarna säger också att Jesus, om det så skulle vara att vi måste gå i döden med dig, så kommer vi att göra det. Sen tar Jesus med oss till en stor trädgård, Getsemane. Och då märker jag att Jesus, han är orolig och sorgsen. Och då blir jag rädd, för att Jesus är ju min trygghet. Han säger, ni kan väl försöka att hålla er vakna tillsammans med mig. Och så slänger han sig på marken och ber. Men vi kan inte hålla oss vakna. Jesus, han får väcka oss 3 gånger. Och den tredje gången så ser jag att det är massa ljus i trädgården. Och jag ser att Judas kommer och att det är en massa soldater. Judas, han går fram och kysser Jesus på kinden. Och sen griper de honom. Och jag som är så impulsiv, jag tar fram mitt svärd och hugger av örat på en av soldaterna. Vi lärjungar som hade varit så mycket tillsammans med Jesus, när de går iväg med Jesus så överger vi honom allihopa. Men jag följer ändå efter och sätter mig vid elden inne på översteprästens gård med soldaterna och några tjänare. Och då kommer det fram en tjänarinna till mig och säger, men kände inte du Jesus? Var inte du bland dem som följde honom? Nej, jag känner inte honom. Jag har aldrig sett honom. Och när jag för tredje gången säger detta, då hör jag tuppen gal. Och jag blir alldeles förkrossad. För jag kommer ihåg vad det var Jesus sa till mig. Och jag går ut och gråter. Sen korsfästes Jesus och jag möter Maria från Magdala och Johanna och Maria, Jakobs mor. Och de säger, Jesus finns inte i graven som vi har gjort i ordning. Impulsiv som jag är så springer jag bort till graven och kikar in. Och där ligger bara linnesvepningarna. Då var det sant alltså. Jesus har uppstått. När jag sen möter Jesus så frågar han mig 3 gånger. Simon Petrus, älskar du mig? Och jag säger, men Jesus, du vet ju att jag har dig kär. Och han frågar lika många gånger som jag har sagt att jag inte känner honom. Detta blir ett så viktigt möte och en så viktig stund för mig. Så hela mitt liv kommer att bygga på detta. Att berätta för människor att Jesus har dött och uppstått och att vi är älskade allihopa av honom. Vi ber. Gud, du som genom din ande väcker Jesus Kristus ur döden, ropa fram mig ur dödens rum. Befria mig från lindorna som binder mig.
och rulla undan stenen som hindrar själva livet. Jesus, tag mig vid handen och låt mig få vandra med dig genom död till liv. Helige Ande, håll hoppets låga vid liv och gör mitt hjärta brinnande av din kärlek. Amen. Tidigt i gryningen, medan det ännu var mörkt, gick några kvinnor till graven och vi följer dem och vi får lyssna till Maria från Magdala som berättar om sitt möte med Jesus. Jag stannade kvar i trädgården när de andra hade sprungit därifrån. Jag var ledsen och förvirrad. Jag var ju ledsen för att Jesus var ju borta. Och förvirrad över vad den här ängeln sa. Att han var levande igen. Hur kan någon som är död vara levande? Det kanske bara var ett stort missförstånd alltihop. Att någon bara hade tagit hans kropp. Så jag stannade kvar där i trädgården. Och när jag gick där så mötte jag en man. Jag tänkte att han kanske var trädgårdsmästare. Och att han hade sett något. Så jag frågade honom om han hade sett någon ta ur kroppen ur graven. Eller om han hade gjort det. Att jag måste få veta vad som har hänt med Jesus. För han var min vän. Min lärare. Men främlingen sa ingenting. Han svarade inte på mina frågor.
Efter en stund så sa han: Maria. Han sa mitt namn. Och då kände jag igen hans röst. Det var Jesus röst. Och jag gick fram och jag höll om honom hårt, hårt. Så att jag skulle se att han verkligen var levande igen. Efter ett tag så släppte jag taget och sprang därifrån. Det var som att all oro och all rädsla och allt det mörka bara försvann. Och solen hade gått upp. Jag var tvungen att skynda mig. Jag var tvungen att springa ikapp de andra för att berätta om vad jag hade varit med om. Att jag har mött Jesus i den där trädgården. Det var dagen efter sabbaten och vi var både trötta, ledsna och vi var förvirrade. Och så var vi på väg till Emmaus. Det var en ganska lång väg att gå och det var ganska bra på ett vis, för då hade vi tid att prata med varandra om allt det här som hade hänt. Vad var det som hade hänt egentligen? Jesus var inte längre hos oss. Då kom det en man och slog följe med oss och han såg att vi var ledsna, så han frågade: vad är det som har hänt? Och jag tyckte den där frågan var väldigt konstig. Hade han verkligen missat och inte hört det alla pratade om? Att Jesus hade blivit tillfångatagen, han hade blivit torterad, han hade blivit dödad, hängd på ett kors. Och nu hade några kvinnor varit vid graven och då var han inte där. Han var borta. Och det stod en ängel där som sa att Jesus lever.
Jag tyckte det var väldigt konstigt att inte han hade hört något om det. Men så tänkte jag, han kanske har varit sjuk. Varit hemma och inte kunnat höra någonting. Eller så tyckte han bara att det blev för mycket. Han orkar inte ta in allt det här pratet. Men då fick ju vi möjlighet att berätta för honom vad det var som hade hänt. Och när vi pratade, då ställde han frågor. Han var intresserad. Han lyssnade. Han var väldigt inkännande och det kändes väldigt bra. Och han la ut skrifterna för oss. Och sen när vi hade gått en bit så började det bli kväll och han skulle fortsätta och vi skulle vika av för vi skulle träffa våra vänner där. Och då frågade vi honom, vill du följa med oss och äta mat ikväll? Och då tackade han ja till det. Och när vi kom fram och satte oss till bords så tar han brödet. Han tackar, bryter det och delar ut det. Och då, precis då förstår jag alltihop. Det var precis som alla pusselbitar bara föll på plats. Men det var ju Jesus. Det var ju helt fantastiskt. Han var ju där mitt ibland oss. Och så försvann han. Och då tittade vi på varandra och så sa vi, men brann inte våra hjärtan när han pratade med oss och när han la ut skrifterna. Vi kände att vi var tvungna att plocka ihop alltihop och skynda oss tillbaka till Jerusalem och berätta om allt det här. Allt det vi hade sett med egna ögon och allt det vi hört med våra egna öron. Jesus lever. Vi läser ifrån Lukas evangeliet. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom, men han försvann ur deras åsyn. Och de sa till varandra, brann inte våra hjärtan, han talade till oss på vägen och utlade skrifterna för oss. De bröt genast upp och återvände till Jerusalem. Och där fann de 11 och alla de andra församlade. Och dessa sa, Herren har verkligen blivit uppväckt och han har visat sig för Simon. Själva berättade de då vad som hade hänt dem på vägen och hur han hade gett sig till känna för dem genom att bryta brödet. Och medan de ännu talade stod han plötsligt mitt ibland dem och hälsade dem frid över er. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred och frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Djupt inom mig.